Nämen tjena, Sex Education, den oväntat braiga komediserien från förra året släppt av Netflix med Emma McKay, Asa Butterfield, Nikuti Gatwa, Gillian Anderson och många fler i huvudrollen. Även vår svenska Mikael Persbrandt har ju en hyfsat stor roll, speciellt i den andra säsongen som nu är släppt. Jag har kollat på den och det här är vad jag tyckte. Ja, jag hade aldrig hört talas om serien när den släpptes och jag slog utan förväntningar igång första säsongen förra året när den släpptes och såg det här. Did you just fake it? Don't be stupid. Ja, jag kan inte säga att jag fick extremt höga förväntningar av den inledningen, även om det visst var en lite rolig scen, kanske lite stel så där. Men jag kollade vidare och det visade sig vara en av de roligaste serierna jag sett på väldigt länge. För även om det här är en serie som har en hel del drama i sig, så är det humorn som gör att den sticker ut och för mig är riktigt sevärd. Så den första säsongen kom alltså förra året. Jag tyckte att den var otroligt stark i de två första och de två avslutande avsnitten, medans mittenpartiet kanske var lite långdraget. Men en väldigt kort första säsong var det. Och i och med att den var så kort så kunde hela tiden storyn röra sig framåt väldigt fort. Det blev aldrig riktigt tråkigt även om det var lite långsamt där i mittpartiet. Now look around. Everybody's either thinking about shagging, about to shag, or actually shagging. And you can't even jack your beanstalk. I got plenty of time. I don't know man. Everything's changing around here. Men jag tänker inte spoila någonting från handlingen direkt sådär i första säsongen, inte i den andra säsongen heller som nu är släppt och jag nu har kollat på. Och jag tycker att det är en riktigt stark andra säsong också. Måste jag välja en säsong så väljer jag väl kanske den första. Jag kommer till det senare, men överlag så är det här en väldigt, väldigt stark andra säsong. Det som gjorde den första säsongen så bra, den håller skaparna fast till. För det fortsätter, det känns verkligen som att det här är Sex Education jag kollar på. Otis, spelad av Asa Butterfield, är återigen tillbaka och återigen partnerar han upp med Maeve som en... Ja, nu skulle jag inte spoila här. Serien startar ju ungefär som den första säsongen startade. Sen är det en hel del oväntade grejer som händer. Det enda jag tänker hinta om är att Dr. Jean, Otis mamma, får en slags närmare kontakt med Otis och med eleverna på skolan i den här säsongen. Hur och varför, ja, det får ni ta reda på själv. Men det här ger hela säsongen en väldigt rolig twist. Och gör att det känns inte som att det är samma sak. Men de håller ändå kvar till det som var så bra med den första säsongen. Men någonting som sticker ut med den här serien, det är ju som jag var inne på, humorn. Otroligt roliga skämt. Ja, men till exempel det här skämtet är ju i min smak. Well, that's ridiculous. She reassured me that my labia is a normal length. Yeah, she really helped me accept myself. It's changed my life. I fucked some warm fruit. And she said I wasn't weird. Ja, alltså det är såna här små grejer som kanske bara anses larviga av vissa, men jag tycker att det är klockrent. Jag tycker att när det fylls på med olika nivåer på skämten och det kommer in såna här väldigt torra skämt emellan, då det blir jäkligt njutbart att kolla på. Det är humor som går hem hos mig i alla fall. Men det som gör den här andra säsongen så lyckad, det är karaktärsutvecklingen. För så Adam Groff, som var skolans mobbar under den första säsongen, han har en helt ny roll den här säsongen. Ja, ni som såg första säsongen minns ju att han inte riktigt kan ha samma typ av roll i den här säsongen. Men vad som händer med han är väldigt spännande redan från avsnitt 1 i den här säsongen. Sen har vi Amy Gibbs som var flickvännen till Adam när första säsongen startade. Även hon gör stora förändringar i sin personlighet i den här säsongen, skulle jag säga. Hon är väl ändå en av dem som förändras minst och kanske är sig själv mest i början av första säsongen. Men sen har vi ju såklart de två stora huvudpersonerna, Otis och Eric. Och de är ju tillbaka i hög form. De är precis lika roliga som förra säsongen. Jag tycker att Eric tar nya steg i den här säsongen. Let me guess. You think you have chlamydia? No. My girlfriend says my cum tastes like kimchi. Why do I have a fermented dick? Well, the taste of semen varies from person to person. I can only suggest you have a healthy and balanced diet. However, I'm not giving advice anymore, so you have to get help somewhere else.
admit it. You like giving advice. Alltså Otis, han är egentligen ingen favoritkaraktär som jag stör mig väldigt mycket på honom under den första säsongen. Och det fortsätter jag göra även i den här säsongen. Jag tycker att han är väldigt dryg i många scener. Men det är också det som är lite poängen med hans karaktär. Att han lär sig, han tar sig framåt. Och ja, han har mycket att gå igenom under den här säsongen, kan jag tala om. Och sen har vi såklart Meave, spelad av Emma McKay. Var inte alls min favoritkaraktär i första säsongen. Men i den här säsongen så tycker jag att hon kanske är den bästa i hela serien. Hennes mamma, som hon har en väldigt speciell relation med, kommer tillbaka för att besöka henne. För att träffa henne så mycket som möjligt i den här säsongen. Och samspelet mellan de två är väldigt trovärdigt och väldigt starkt. Jag tycker att det är ett smart kort att dra. Och sen har vi ju såklart Lily Iglart. Det här är en av de konstigaste karaktärerna jag sett i en film eller serie någonsin. Och hon får en betydligt större roll i den här andra säsongen i den första. Och jag tycker inte om henne för att hon är så konstig, men samtidigt gör det sig väldigt bra i serien. Hon gör ett väldigt bra jobb. Hon är bara jäkligt obehaglig tycker jag. Väldigt klok karaktär ändå. Och Mikael Persbrandt fortsätter att spela Dirty Snicker den här säsongen. Han kanske håller tillbaka lite med snuskigheterna. Och sen kommer också in lite nya karaktärer som jag var inne på. Mamman till Meave. Och sen har vi även Samantha Spyro som spelar Maureen Groff, alltså frun till den här dryga rektorn på skolan. Hon får också en roll. Men jag är inte bara positiv när det kommer till karaktärsutvecklingarna i den andra säsongen. Vi har ju min favoritkaraktär spelad av Kedar William Sterling. Jag snackar om Jackson Marchetti. Jackson Marchetti. Han är så brutalt rolig i den här första säsongen. Han, ja, men redan från hans allra första scen så är jag alldeles, ja, alldeles fast vid den karaktären. Han är så riktigt jäkla rolig, riktigt jäkla skön. Han har ju lite den här bad guy-viben i den första scenen, att han är lite fienden till huvudpersonen Otis. Men det som gör den antagonisten så speciell, det är att han är så otroligt skön, han är så otroligt charmig, han är så otroligt rolig. You're really something to see. You cheat and you lie to impress any guy that you fancy. But don't you know I'm out of my mind? So give me a sign and help to ease the pain inside me, baby. Baby, love me, hurts me, don't you? I den här säsongen så tar hans liv en mörkare vändning. Det här är ju faktiskt något som fanns och skrapade lite på ytan redan i den första säsongen. Men det går utför på riktigt för honom i den här säsongen. Han, visst, han har sina stunder där han är rolig, där han är charmig, men han är betydligt mörkare och har betydligt mer drama kring sig i den här säsongen, som gör att jag saknar lite den humorn som han gav till serien. Det här kompenserar sig såklart med andra grejer och så, men det blir lite tufft för mig när seriens absolut roligaste karaktär plötsligt blir så dramatisk. Men alltså, trots det här så tycker jag att han är en fantastiskt bra skådespelare och gör ett fantastiskt bra jobb. Man kunde ha kortat ner kanske den här dramatiska biten och inte låta den vara utspridd över hela säsongen och få honom att bli lite mer sig själv tidigare än vad han faktiskt blir. Många kanske kommer känna tvärtom, att det är dramadelarna av den här serien som tilltalar dem allra mest. Och det har jag full förståelse för, men jag är mer av den typen som gillar all-in-humor när det ändå ska vara den här nivån på humor som det är i den här serien. För då kan jag inte riktigt ta dramadelarna seriöst. Jag väntar på nästa fräcka skämt. Sex Education säsong 2, den levererade. Likt en artist som släpper en ny skiva med det soundet man älskar och känner igen, så älskar jag när en serie jag tycker om släpper en ny säsong och verkligen fortsätter med den här känslan som var i den tidigare säsongen. För man känner verkligen att det är Sex Education man kollar på den här andra säsongen. Och någonstans så landar jag väl i att ge den här säsongen 7,5 munkar. Jag säger att den första säsongen får 8 munkar och den är där och känner på 9. Det är inte den roligaste eller bästa serien jag någonsin har sett, men den är riktigt jäkla originell.
Det är lite ett ungdomsdrama, men den gör det på ett nytt sätt faktiskt. Även om den har de här typiska klyschorna och den är otroligt förutsägbar ibland. Kollar ni på trailern och tycker att det verkar intressant, ja men då ska ni absolut ge den här serien en chans. Nu börjar jag känna att det närmar sig Better Call Saul säsong 5. Det avslutande kapitlet i den här långa Breaking Bad-historien som pågått nu väldigt länge här kommer att släppas i slutet av den här månaden. Vi har Breaking Bad 5 säsonger, vi har El Camino. Det enda vi har kvar nu är Better Call Saul säsong 5. Det är det jag väntar på nu. Ha det gött nu, så ses vi. Tjena, ha det bäst. Mm, så säger jag. Mm, ja. Juhu! Jag måste verkligen berömma samspelet mellan skådespelarna i den här serien. Det är riktigt jäkla bra. Jag tror det ligger väldigt mycket mer hårt arbete bakom den här serien än vad man kan tro. Tack för mig! Mm. Ah.